en från stiftet som kommer att prata en del om detta med befrielse, att olika människor behöver få lov att finnas och blomma ut och så vidare. Så det kommer att vara en ganska spännande gudstjänst. Först börjar vi i kyrkan i Marsland och sen är vi inne i församlingsgården och fikar och pratar om det här. Så ni är väldigt välkomna dit. Tror det är faktiskt det jag ska säga nu. Jo, så jag ska säga också så här att när ni går så kommer det stå några trevliga människor vid utgångarna med hovar. Du betalar inget när du kom in här för att lyssna på det här i Rovi-gänget. Och Rovi-gänget har inget betalt för det här, utan de vill att vi ska lägga en generös kollekt till Barncancerfonden istället. Så kollekten idag är Barncancerfonden. Och det är nog, det är ganska många tror jag som känner någon som känner någon som vet om att det behövs pengar till Barncancerfonden. Välkomna Rovi. Gott att ni är här. Nu är bara att köra på. Och det är helt okej att applådera så att ni inte sitter och undrar. Thank you.
Kom och värna mig, kan du bli. Måns månar klara glimmar
Thank you.
mycket. Visste ni att det här sista var Elvis älsklingssång? Visste ni det? Nej, jo, visste ni, några visste det. Ja, bra, ni har varit här förut, för det här vi snackar Elvis. Han ville ju göra mycket mer sådana här låtar än vad han gjorde egentligen. Och hans pris han fick, det var just för hans andliga låtar. Och det här var hans favoritsång. Väldigt bra, men kan ni ta lite till? De ska snart hem och lägga sig i salen, men jag tror att... En till, va? Ja. Men sen är det bra. Okej. Okay. Jag har övat på en gång till. Jag har hört om en stad ovan molnen, ovan juridiska himmelhöjda män. Jag har hört om det solljusaste fänden. Och en gång, tänk en gång, är du upp och går hem mot en
Tack så jättemycket, Robi. Jag tänker så här att det var första gången, men det behöver ju inte vara sista. Nej, vi kan få till det här lite mer. Underbart, vad gött. Visst var det? Ja. Tack för att ni kom hit på Korsdag. Det var biskop Romero som sköt ihjäl framförallt det. Jag berättade för mina konfirmander en gång, för man applåderade musikerna och så sa jag det att när han predikade, jag har hört ett band från den gudstjänsten han hade, när han hade predikat färdigt så fick han applåder, ungefär som ni gjorde nyss. Och så berättade jag det för mina konfirmander och sådär, och så, de fattade ju inget i det kanske. Men nästa gång jag hade en gudstjänst så reste de sig upp och applåderade. Det var häftigt! Men ni var väl värda den applåden, ni är underbara. Nu när ni går ut, så innan ni reser upp, så plocka fram plånboken så ni är beredda. Barncancerfonden behöver pengar. Tack och välkomna tillbaka.